Hallå, hallå, Per. Hej Marseille. Hallå Per. This is International Group EM i Frankrike 2016 calling. Hur är läget? Alldeles utmärkt. Är det varmt i Marseille? Ja, det är nog varmt i Marseille. Det är nog 30 grader. Men jag är inte i Marseille längre. Va? Vad är det du säger? Det var därför du försvann igår kväll. Exakt. Ja, ja. En fråga. Vad gjorde du i Marseille? Ja, du vet, det var ju match i Marseille. En kvartsfinal i EM som jag har tittat på. Såg du samma match som vi gjorde? Alltså, vi såg den på TV. Det var väl Polen-Portugal, va? Det är alldeles riktigt. Alltså, du ser. Ja, vi hänger med. Men du var och såg den matchen live alltså? Absolut. Ja, på Stade Vélodrome. Med 68 000 andra. Så var det. Ja. Berätta, hur var atmosfären? Hur var temperaturen? Hur kändes det? Ja, det var fantastiskt. Redan på eftermiddagen på stan så var det mycket, framförallt polacker. Jag tror de vann läktarmatchen. De var i alla fall lite fler än portugiserna, men det var en otrolig stämning innan matchen. Okay. Och under matchen. Ja. Bara en liten detalj här nu så vi får lite koll på läget. Per, har du något efternamn? Ja, det har jag. Ågren. Vänta nu lite grann. Häng on. Ågren. Har inte jag hört det efternamnet någon gång? Har du spelat i någon klubb? Ja, det har jag faktiskt gjort. Ågren från MFF. MFF. Vänta nu. Det har jag faktiskt hört talas om. Vad står nu MFF för? Ja, det är Malmö är staden och FF är fotbollslaget. Alltså Malmö FF. Malmö FF! Alltså, vänta nu lite grann. Per Ågren, Malmö FF. Alltså alla som inte vet vilken klubb jag nu pratar om, räck upp en hand. Nej, jag kan inte se en näve. Backen Per Ågren, back mellan 1983 till 1992. Sportchef i 3 år i klubben. Och svenskafans.se skriver följande om dig. Att göra karriär som sportchef har aldrig varit aktuellt för Per Ågren. Det blev inte heller längre än 3 år på posten för den före detta bankmannen. Ändå kanske den klokaste sportchefen klubben någonsin haft. Wow! Vi pratar alltså med Per Ågren i Malmö FF. Det stämmer. Wow! Men okej. Okay. Om vi nu taggar ner lite grann här. Vi tar ett djupt andetag för att fatta liksom vem vi pratar med. Kan du berätta om matchen? Alla listrade vid sina datorhögtalare för att höra vad du säger. Mm. Du tänker på matchen igår som vi har nämnt. Polen, Portugal. Ja, exakt. Ja. Exakt. Mm. Jo, det var faktiskt i mitt tycke en väldigt bra match. Jag tycker Polen började absolut bäst. Och gjorde ett fantastiskt mål redan i första minuten. Jag gillade framförallt att förvärlden stod Lewandowski och jag har glömt namnet på vad han hette, Ajax-spelaren på topp också. Men jag trodde faktiskt att Polen skulle vara det längsta strået, men som tidigare så jobbade Portugal sig in i matchen med ett nästan lika fantastiskt mål och kvitterade Portugal.
med den här unga liraren som jag tror han är 17 bäst på. Som jag gjorde ett otroligt intryck på mig. På ett ganska mittfält. Och sen så blev det ju ett ställningskrig som jag gjort. Men ja, på plats kändes det som att man var väldigt öppen match. Öppna en rätt många andra matcher som vi sett på TV och som jag också sett på TV. Jag vet inte om det var för att jag ser den live, men jag tyckte det var en riktigt bra fotbollsmatch som bara fick avgörat på straffar till slut. Så där som alla vet Portugal tog sig vidare till semifinal utan att egentligen ha vunnit en match ännu i EM, vilket är en otrolig bedrift i sig. Alltså, en väldigt bra match, tycker jag. Jag vet inte om du sitter ner så du kan klara den här chocken, men hela gruppen är totalt enig med din analys. Är det så? Ja, då tror jag satt ner. Så att då såg vi samma match. Det kan vi ha gjort. Ja, det kan vi faktiskt ha gjort. Men sen om vi tittar på EM hittills, vad säger du? Ja, lite sådär trevande, ganska täta och lite målfattiga matcher kan man väl säga det. En hel del flottar som vanligt var. Tyskland, Österrike och tyvärr Sverige också i den gruppen. Medan andra som nämnda Polen då, men även Ungern och i viss mån Slovakien och Albanien har överraskat. Det som jag än så länge sett det mest på min hjärna, det är ju när man säger Island naturligtvis, med den hjärta som hela den nationen liksom och laget står för och den organisation. Och det är lite samma som jag känner med Italien som kanske inte hade den på pappret fenomenala laguppställningen, men som framförallt i matchen mot Spanien visade enormt hjärta och vann den rättvist mot dem. Men man redan från nationalsången när man ser Buffon klämma i för verkligen för kungen för Österland och känna att han har hela nationen på sina axlar och gillar läget och sen går ut tillsammans med sina andra och gör en fantastisk match. Det är väl Italien och Island som kanske har berört mig mest. Sen så är det ju kul att se som vanligt alla olika stilar och där vissa kommer lite nymöjligheter och andra spelare som förväntat men gör det på sitt sätt, som Spanien, som Kroatien, som gör sin grej, om man får uttrycka det så, och gör den ibland väldigt bra och ibland mindre bra. Nu, får jag bara inka en kort kommentar, förlåt mig Per. Nu ligger många lyssnare och klistrade mot sina datorhögtalare. Tror du att du kan klistra dig lite närmare mikrofonen? Absolut. Jag är närmare nu. För att dina ord väger blytungt här nu och vi vill inte missa en stavelse utav det du säger. Och sen vill jag också bara tillägga det att jag gillar dig skarpt. Därför att exakt det du säger, Island och Italien. Kom ihåg mig nu gruppen. Det är de två lagen jag har pratat om. Och nu har ni bekräftelsen utav den högsta källan himself. Så att kom ihåg mig för resten av livet. Okej. Per, förlåt. Ja, det är bra. Nej, men de intrycken är väl mest liksom Islands passion. Och man brukar väl säga italienarna att de lagar kärlek med, eller lagar mat med kärlek. Va? Och jag tror att de spelar fotboll med kärlek också på något sätt. Att det finns en parallell där. Mm. Och det är väl väldigt det som sagt har gjort mest intryck på mig. Sen så spanar man alltid efter nya goda spelare. Vi har ju sett den här portugisen igår som vi redan har nämnt. Vi
sa precis att säga Belgien som är spännande. Framförallt offensivt med många duktiga spelare som vi ska se ikväll. Så säger ju Tyskland, det är ju alltid där. Medan när väl turneringen drar ihop sig så är alltid Tyskland. Det är fantastiskt hur de kan vara. Och sen så får vi se om så många de fransmännen får ihop det. Om de kan mobilisera den här passionen också över 11 eller 18, 22 spelare som verkligen går för det. Så det blir intressant på slutet. Absolut. Vad tror du om kvällens match? Det är alltså fredag den 1 juni. Vad tror du om den? Ja, jag tror ju att Belgien i kraft av den offensiv som de har. Nu lär de ha borta båda sina centerbackar. Fantongen och vad heter han? Han heter också någonting på Färre. Idag så de är väl lite svagare bakåt. Men jag tror på Belgien. Jag tror Belgien kommer vinna ikväll. Och jag tror att Wales tyvärr då, precis som England här om kvällen, inte riktigt klarar av att gå speciellt mycket längre i turneringen. Det är mycket som kretsar runt Bale. Jag känner igen det från ett annat landslag, vad man vet, va? Men jag tror att den offensiv lusta och det lag som den där Belgien har kommer att dra längst och strået ikväll. Det är intressant scen i sen. Ja. Jag har ju tyvärr fått inside information om att du har det. Ja, Roy Hodgson är ju nu, han förlorar ju sitt engelska medborgarskap och blir landsförvisad i Nya Guinea. Och dessutom så lämnar England även UEFA och startar en egen internationell turnering, bara bestående av Premier League-lag, som kommer att kallas His Majesty's Balls. Vad tror du om det? Det tror jag blir en hit, fast det blir en ankdamm. Så att de som gillar ankdammar kan väl få lov att titta på den där. Annars så tror jag inte att det blir så mycket av den. Nej. Om vi nu närmar oss själva hetluften. Vi har båda varit i hetluften. Du i Marseille och jag i Malmö. Och jag gick ner 3 kilo kan jag säga. Vilket jag är väldigt tacksam för. Men vem kommer att spela final? Vem kommer att dra det längsta strået i den här turneringen? Ja, finalen kommer att gå mellan Belgien och Tyskland. Är det Gary Lineker du är inne på, du också? Att 22 man går ut på banan och efter 90 minuter går Tyskland ut som segrare? Exakt. Okay. Jag tror det. Fast jag tror det blir en svår... Tyskland har en svårare väg än någonsin att nå dit idag. För de ska slå ett passionerat Italien. Sen ska de slå även då en hemmanation Frank på vägen. För att kunna då stå där mot Belgien som i sin tur har slagit... Portugal i en jämn semifinal där Portugal vägrar förlora men heller inte klarar av att vinna utan åker ut där. Jag brukar i varje intervju, uttrycka följande. Jag hoppas återigen att du sitter i en stol och håller fast dig i kammarna. Jag gör det. En soffa till och med. Ja, det är bra. Du får ligga ner efter detta. Men okej. Vi reta lir är juni. Vad det? Det får du upprepa. Jag har googlat det på Google Translate och det betyder att vi hejar alla på Island. Ja, okej. Okay. Det är så. Det gör vi. Knallarna kanske inte är inte nog med knallar ännu. De kan kanske göra en till, men någonstans så säger väl förnuftet att resan måste ta slut mot bättre kunnande. Men fan vet, jag är full av brunnen för hela den här nationen och det fotbollslaget. Och det är Lagerbäck och alla hans medhjälpare, inte minst Roland Andersson, en
gammal spelare i Malmö FF också som jag känner väl har gjort med det här laget. Fantastiskt. Alltså spelare som spelar nakna på flytande lava och föds ur ett vulkanutbrott. De måste ju ha någonting extra i sin person, va? Det som gammal fotbollstränare så har jag fattat att det måste vara någonting konstigt med de isländska spelarna. Det är en liten ö som har en befolkning som är lika stor som Malmö kommun och som Gud har glömt långt ut i Atlanten. Vad ska man säga? Ja, det är helt fantastiskt spelare. Det är svårt att begripa hur det är möjligt. Och man begriper inte det egentligen, men de har ju visat att det är möjligt. Och det är rätt kul. Och i det så finns det lite av fotbollens storhet också, att allt är möjligt. Sen kom en dagsaktuell fråga som är väldigt viktig för oss i gruppen här. Det finns ju, har vi hört talas om, en grabb från Rosengård som heter, vi ska se hur det stavas, Stan Ibrahimovic. Ni missade honom i MFF. Han går ju till Manchester United. Kan ni acceptera det? Ja, det var svårt. Det var det. Vi försökte teckna in hela Swedbank stadion och lite till, men banken kunde ändå inte skramla fram det som hans agent behövde. Sen hade vi inte kommit till det som han själv ville ha, så att vi blev chanslösa. Vi var chanslösa där. Kan ni inte byta bank? Tyvärr. Det skulle man kunna. Vi hade nu behövt alla bankerna tillsammans som finns i Sverige. Ja. Om vi skulle hitta de pengarna, tyvärr. Men kanske om ett år eller två. Han har visst bara skrivit ett årskontrakt, eller hur var det? Ja. Just. Vi får se. Vi lever på hoppet fortfarande att han inte längre blir för bra för allsvenskan, utan kan tänka sig det, som han själv sa i någon intervju i somras. Ja, vi kan hoppas på det. Och nu vill jag, Per Ågren, ge dig ett stort tack för att jag har fått ta din tid. Det är en stor ära att ha fått intervjua dig, och vi tackar för din medverkan och önskar dig och de dina en skön semester i Katalonien, för att jag råkar veta att du befinner dig just där. Så att ha nu en riktigt skön, vilosam och inte allt för skållhet tillvarelse i Katalonien. Tack så mycket. Det var trevligt att vara med där. Ja, det låter jätteskoj. Och vi hörs igen, Per. Ha det bra. Ja, det gör vi. Ha det bra. Fint. Hej. Tack, hej.